I norra Värmlands djupa skogar ligger det lilla samhället Ekshärad. En by som formats av saga och sägen och där historien sträcker sig långt tillbaka i tiden. Vid en tid för länge, länge sedan börjar berättelsen om Ekshärad vid Ekesberget. För cirka 1500 år sedan bodde det vid Ekesbergets fot en stor man vid namn Hök. Han var den första Ekshäringen och Gutedalen väster om Ekesberget, det var hans hem. I berättelsen om stormannen Hök så blir han osams med folket vid ett ting i Norge. Tinget skickar sina krigare mot Hök som måste fly. Han flyr hem tillbaka till Gutedalen i Värmland där han förbereder sig för att försvara sitt hem och sitt folk. När norrmännen kommer står den store Hök redo med sin båge i handen. Där, den dagen, gör stormannen Hök sin sista strid. Att han funnits finner vi bevis för då ett gravröse öppnas år 1675, 1000 år senare, på Ekesbergets topp. Där i hittades ett ovanligt långt skelett med en stålbåge över bröstet. Det var stormannen Hök som han hittat. En tid efter att Höks grav öppnats så berättas det i text för första gången om jätten på Ekesberget. Denna berättelse, liksom viskleken, spred sig nu från mun till mun där en jätte nu blev två jättar. Idag berättas det om jätten Hök, eller Ekesjätten som han också kallas, och Aurenabergsjätten och deras eviga kamp. Vissa säger dock att deras kamp fortfarande håller på och att man ibland kan bevittna stenar, stora som små, flyga genom dalen mellan de två bergen. Efter Höks tid växte det upp en liten by öster om Ekesberget, bebodd av en samling älvdalingar. Runt tusentalets början fick denna by, enligt en saga, besök av Olav Haraldsson, en av Norges tidigaste kungar. Enligt sagan ville Olav omvända hedningarna i att tro på Jesus. Men det hade inte älvdalingarna någon som helst lust med. Folket trodde på de gamla gudarna och de var ett mycket stolt och envist folk. Men Olof var själv envis och vände sig nu istället till skogens troll. Olof slöt en pakt med dem och kom tillbaka till byn med ett hot. Om inte folket lät sig kristnas skulle trollen förvandla dem till sten. Trots hotet så lät inte älvdalingarna ändra sig utan såg hellre sig själva förvandlas till sten än att omvända sig för Olof och hans nya gud. Denna stolthet och envishet som älvdalingarna hade i den här sagan
säger många värmlänningar att nutidens älvdalingar, exärgarna, fortfarande har. Efter Olofs död så blev han helgonförklarad. Olof den Helige, som han nu kallades, kom att bli Nordens populäraste helgon. Folk vandrade från alla världens hörn för att få en glimt av hans grav i Trondheim i Norge. Dessa vandringsvägar kallades för pilgrimsled, och folket som vandrade dem kallades för pilgrimer. En av de mest kända pilgrimslederna, den gick genom Ekshärad. Byn hade nu cirka 100 år senare till slut ändå kristnats. Byns första kyrka från tidigt 1100-tal blev nu för vandrande pilgrimer ett tak över huvudet. För byns folk var det en stor glädje när de fick besök av dessa pilgrimer. Utöver deras besök var denna tid annars mycket mörk. Mörkare tider väntade dock. År 1351 nådde digerdöden Norges kust. Hästen följde Klarälven nedströms och nådde till slut byn vid Ekesbergets fot. En tredjedel av Europas folk dog under denna plågotid. Och vad gäller Ekshärad så överlevde nästan ingen pesten. Byn föll i glömska och Ekesberget stod nu tyst i nästan 100 år, till dess att en jägare en dag kom smygande genom skogen. Mannen var en bågskytt som var på jakt efter fågel. Enligt sagan så fick bågskytten syn på en tjäder sittande i ett snår. Han sköt sin pil men missade och tjädern flög iväg. Pilen fastnade dock i någonting. Han undersökte och insåg att han stod i ruinerna av det som en gång varit en by. Pilen träffade den övervuxna, bortglömda stavkyrkans vägg. Och av en lyckosam slump föll ljuset över Ekshärad ännu en gång. Efter några århundraden har byn vuxit sig större än den någonsin tidigare varit. Under denna tid träder en mystisk person år 1751 vid namn Johan Tinglöf fram. Tinglöf var en välklädd man som gjorde sig mest känd som smed och urmakare, men också som trollkaren som slutit förbund med onda makter. Tinglöf bodde först på kyrkheden i Ekshärad och jobbade i sin smedja och sitt urmakeri åt bland annat kyrkan. Under sitt liv hann Tinglöf att skapa mycket. Bland annat ett antal av Ekshärads kända smiderskors med en form av gravsten. Och däribland sitt eget kors, men också en mängd klockor. Tinglöfs mest kända verk, det var dock tomuret på Ekshärads kyrka. Betalningen för kyrkans uppdrag tyckte däremot Tinglöf var för litet. Tinglöf tyckte nog egentligen att kyrkan kunde ta och sätta igång det där uret själva. Men till slut går han med på att hjälpa dem ändå. Men där och då lägger Tinglöf sin kända besvärjelse. Klockan ska gå utan vank och brist, men när jag dör ska den stånda. Och mycket riktigt, vid samma tid som Tinglöf dog, år 1812, så stannade klockan. Och det var inte förrän cirka 200 år senare som man först lyckades få igång klockan igen.
Idag sitter Tinglövs kyrkur i tornet på Tinglövs museet vid Ekshärads hembygdsgård, där det tickar och går åter igen. Historier har i alla tider, ja i över 1000 år, berättats kring Ekesbergets fot och i de djupa värmländska skogarna. Ja, berättelserna om de här fyra figurerna är bara några av många sagor och sägner.